Vi är tillbaka! Under hösten har jag spelat in ett par nya avsnitt som nu kommer att släppas med två veckors mellanrum. Som det ser ut nu så kommer det bli en liten säsong. För att få upp släpptempot så skulle jag behöva hjälp av någon mer som kan spela in avsnitt. Och det kan det vara att man gör avsnitt kanske på det spelföretag man jobbar på. Eller så kan man göra som jag brukar göra, att jag hittar intressanta personer ute i spelbranschen och så får man höra om deras tankar om spelutveckling. Tycker du det låter intressant så tveka inte att kontakta oss på info.spelskaparna.se eller att gå in på spelskaparnas Discord. I dagens avsnitt kommer vi snacka ScamVM, VM, det vill säga open source-projektet som gör det möjligt att spela klassiker som Monkey Island, Broken Sword och annat på moderna plattformar. Gäst är Lars Sundström som jobbar med iOS-versionen och det här avsnittet spelades in innan jul och då hade SCUM VM inte släppts på App Store, men det har det gjort nu, nu finns det ute. Så om du är sugen på att spela några av dina gamla favoritspel så är det bara att ladda hem ScanVM på App Store. Och dessutom finns det på mängder av andra plattformar. Linux, PC, Mac och så vidare. Men nu drar vi igång avsnittet. Vi är Spelskaparna. Välkommen till Spelskaparna, podcasten om personerna bakom spelen. Och gäst idag är ingen mindre än Lars Sundström. Välkommen. Tack så mycket. Du jobbar ju inte med spel dagligdags, men vid sidan av så har du blivit engagerad i Scam VM, iOS-versionen av Scam VM, som är ett program, en virtuell maskin där man kan spela Bland annat gamla Lucas Arts spel som Dave the Tentacle, Monk Island och en hel drös med andra spel. Alla de spel som ScamVM har stöd för. Och det här kommer vi gå in mycket mer på, men om vi börjar med dig Lars, vad gör du då när du inte gör spel? Jag är programmerare och jobbar idag på ett litet bolag som heter Oridu, som gör. Vi utvecklar personligt ljud för blåtandshörlurar så att om du har en hörselnedsättning så kan vi kompensera för det i realtid. Så det är väldigt spännande och fascinerande. Men sen lägger jag ju nästan all min fritid på skam vm och min familj såklart. <laughs> <laughs> Just det, lika delar däremellan. Ja, <laughs> mycket nattetid blir det väl för Skam-VM. <laughs> ja, ja, ja. Hur, hur hamnade du på skam Jag har ju väl använt Skam-VM eh, under en längre tid. Man vill ju få fått igång de här gamla spelen för att uppleva nostalgi eller man har kommit över när man har köpt ett spel som man vill få igång. Då är Scam BM oftast det enklaste sättet att få igång spelen. Och sen får man tänka att Scam BM är ju egentligen något för att spela som retrospel. Det är en ganska stor retrotrend idag. Men man får nästan tänka att Skam bm i sig är ganska mycket retro för att ja, projektet har funnits i 20 år. Mm, så att, <laughs> <laughs> så det, det har funnits väldigt länge. Men jag ramlade väl in i utveckling så jag hade väl aldrig räknat med att jag själv skulle sitta och utveckla i skam projektet Men det blev så, jag, jag köpte en iPad och så tänkte jag oh vad roligt, nu ska jag kunna spela gamla äventyrsspel på den här iPaden och jag köpte ett alldeles för överprisat tangentbord och touchpad till det och tänkte att nu ska vi spela. Men då upptäckte jag att den här iOS-klienten som redan fanns den hade inte stöd för varken möss eller tangentbord. Så Då blev man ju lite besviken <laughs> så då följde det där och då tänkte jag att ja, men det kan inte vara så svårt att lägga in stöd för det här. Och så det var ju att klona ner projektet från deras github sida och börja någonstans i en enda och sen satt jag väl ett par veckor och försökte förstå hur det hela funkar för jag är inte någon iOS-utvecklare i grunden heller Nej. utan det är någonting som jag har blivit självlärd inom och det handlar ju om att bemästra Objective C och den här lite speciella världen vi har inte portat allting till Swift heller så att, men det var på den vägen var det så det var väl egentligen den första pull requesten jag gjorde att lägga in stöd för blåtandsmöss och touchpads och tangempord och så så att det skulle kunna få mer än lik PC-upplevelse över iPadOS. Fick du någon feedback då från någon mer ruttad person i projektet? Eller? Ja, de fångade väl upp det ganska snabbt. Projektledaren där, han heter Eugene Salendenko, tror jag han heter. Och först var det väl att de var väldigt positiva och sa att ja, men tack för ditt bidrag. Sen började jag titta lite djupare och såg att den här klienten för iOS var ganska eftersatt. Den hade inte uppdaterats på ganska lång tid. Den senaste versionen de hade lagt in stöd för var iOS 7. Den hade stannat av där, för den, som, den personen som hade gjort den porten hade slutat och underhålla det. Så andra portar hade ju gått mycket längre, som Android-versionen var ju mycket mer långgången. Så jag började titta på hur den funkar och började tänka att ja, men det borde nog kunna gå att få iOS-klienten till samma nivå som Android. Så då har jag suttit och gjort det tillsammans med två andra personer eh, bosatta i Frankrike tror jag. Det är, allt sker ju, man har ju aldrig träffat de här personerna Nej. utan vi pratar över Discord och har lite mejltrådar som vi kan köra igenom. Men tillsammans så lyckas vi väl ändå få en någorlunda status på den här iOS-klienten. Vad är det för grejer som skiljer då? För som du säger, det finns ju på många plattformar. Vilken typ av features är det som blir specifikt då för IOS? Den stora skillnaden för just de här pekbaserade systemen, det är ju att översätta pekrörelser till musrörelser. För alla de här gamla spelen är ju pekarbaserade point and click adventure games. Du ska peka på någonting och så ska det vara någon action kopplat till det. Och det får du då översätta för att det kanske inte är så att du har en mus eller ett tangentbord till din iPad men du ska kunna spela spelet i alla fall. Så då får du ju sitta och översätta alla de här touchrörelserna till just musrörelser eller om det ska vara ett klick, ett högerklick eller ett... På vissa gamla möss fanns det ju till och med en tredje mittenknapp som mm. vissa spel utnyttjar. Så då får man ju vara lite kreativ och se hur man ska översätta alla de här musbaserade rörelserna till touch-events. Och det är samma sak med tangentbordet. Har du inget tangentbord kopplat så måste du få upp det här mjukvarubaserade tangentbordet mm. i iOS. Och det är inte jätteenkelt alltid för det kräver att du har en textruta som du ska kunna skriva i. Jaha. Så att du får, du får liksom hitta på en textruta som inte syns som du skriver i. Och så får du skicka alla de Tangentbordstryckningarna som användaren matar in får du skicka ner till skam motorn som ligger det i bakgrunden och kör. Så du skriver egentligen i en tom textruta men som inte syns som man har lite och sen stänger man den vyn när allting är klart. Så man får vara lite kreativ när man <laughs> jobbar med de här systemen som inte riktigt är mus och tangentbordsstyrda på samma sätt. Vi kanske ska prata lite om, om skam, är bara lite historik sådär. Har du koll på det liksom? Var, var kommer skam ifrån? Skam, ja, det är inte så alla som vet vad skam är. Nej, precis. Och det är, står ju för Script Utility for Maniac Mansion. som är eh, utvecklat av en programmerare som heter Ron Gilbert som jobbade på Lucas Arts. Och han utvecklade det på 80-talet för ett spel som de kallade Maniac Mansion. Som släpptes i Commodore 64 och flera andra portar än Amiga. PC och även Nintendo 8-bitars. Men han var väl ganska missnöjd med hur de här äventyrspelen från Sierra fungerade. De hade ju många olika äventyrspel som King's Quest och Police Quest och Leisure Larry och de här. Och där var det ju mycket att du styrde karaktären med piltangenterna och så fick du ofta skriva den här saken du skulle göra ta upp nyckeln eller vad det nu kunde vara. Ja, i fritext. Så det hade... var fritext, det var ju någon slags teckentolk liksom. En texttolkare som satt i bakgrunden och du var ju tvungen att skriva någorlunda rätt för att den skulle förstå. Och det har ju varit äventyrsspelen från, från första början. Ett av våra svenska exempel är ju stugan där man ska liksom skriva instruktioner om hur du ska gå eller vad du ska titta på eller öppna eller så. Så det var ju väldigt mycket jobb för dem att lägga in stöd för att man, kunde, man kanske inte kunde skriva ta upp utan man var tvungen att plocka upp eller sådär. Liksom, att den skulle förstå verben och sätta samman dem. Så att Ron Gilbert han var, han var inte så jätteförtjust i hur Sierra hade implementerat detta. Så att han gjorde väl upp en lista över saker som han, så som han tyckte att en spelmotor skulle fungera. Bland annat då att det skulle finnas då vissa verb som du skulle kunna välja mellan att gå till, plocka upp, använd etc. Och sen skapade han ett verktyg då, som han kallade för SCUM som var lite mer av ett skriptspråk för att sätta upp en, en miljö och karaktärer och dialoger som var mycket lättare för spelskapare att implementera utefter. Så då kunde du säga att ett rum, ett, i det här rummet så ska de här sakerna kunna klickas på och de här dialogerna, de här människorna ska vara där och de här dialogerna ska kunna spelas. Och det, genom att han gjorde det så var det ju också väldigt enkelt för dem att porta där till olika plattformar för de skrev inte detta i C utan han skrev ju ett eget skriftspråk som då kallades för skam. Eh, och det finns ju många versioner utan här Scam. skam. Mension var det första spelet som använde det. Men sen fortsatte de att utveckla på Lucas Arts och eh, det var ju det verktyget de använde för Ja, så gott som alla deras äventyrsspel som de utvecklade på slutet av 80-talet och 90-talet. Och sen kommer då SCUM VM som är det som du jobbar med. Kan du berätta lite grann om vad, bakgrunden till det också? Ja, och där har jag förstått det. Om jag förstår historien rätt så är det Ludvig Segeus som ligger bakom väldigt mycket. Förutom SCUM VM så är, har han gjort det här Open TDD som är Transport Tycoon Deluxe. Eller, så har han ju, Reverse-engineerat kan vi prata mer om sen. Men han har ju återimplementerat hela det spelet som öppen källkod. Men han ligger ju också bakom Microtorrent och är väl en av hjärnorna bakom Spotify-backenden. Så att han har ju en del projekt bakom sig. Ja, det har verkar ha gått, blivit lyckade grejer, mycket av det han har rört vid. Liksom. Ja, men precis. Och om jag förstår det hela rätt, om jag förstår historien rätt så var det så att 2001 så ville han kunna spela Monkey Island 2 igen på sin Linux-dator. Och Samtidigt så fanns det en, en annan person som ville göra ungefär samma sak fast med ett annat Lucas som heter Vincent Ham. De här två kom i kontakt med varandra och de hade lite olika approach på hur de skulle lösa detta. Vincent Ham försökte mer skapa en skam interpreter alltså en, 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 vad ska man säga, en, en tolkare för de här olika scum så att du skulle kunna spela det här. Medan Ludvig mer, han försökte bryta ner spelet och se hur det var uppbyggt från grunden. Han tittade då på assemblerkoden och den binären som han hade framför sig och försökte förstå vad varje rutin gjorde och hur de hoppade och försöka förstå logiken i spelmotorn. Så att han började ju implementera utefter det och försöka <laughs> återimplementera det här spelet och använda då de resursfilerna som grafik och ljud och så och sätta samman det. Så att när Vincent fick reda på, jaha, det var den varianten då tyckte han att ja, men det var ju överlägset min idé så då kastade han hela sitt arbete och så anslöt han till Ludvigs idé och så började de då med SCAM VM och implementerade de första version där som klarade att spela Monkey Island 2 och Indiana Jones. Det finns ju ett par Indiana Jones-spel som använder skam. Ah, häftigt alltså. Kan du gå in lite mer på skillnaden mellan de här två approacherna som du beskrev där? Ludwigs strategi var ju att eh, försöka replikera själva spelmotorn till grunden och försöka att få en mer än 1 1 mappning till att eh, när jag kompilerar min binär- så ska den matcha eh, originalet i, så, så stor utsträckning som möjligt. Ah. Men det är ju också väldigt svårt för man mycket är ju dolt och man får kanske gissa lite hur vissa saker fungerar för man har ju inte tillgång till källkoden som sådan utan du får man får titta på vilken adressinstruktion som programmet går till när man gör någonting när den kallar på någonting och så får man försöka lista ut. Det finns ju väldigt mycket verktyg där ute som hjälper en i detta. GIDRA finns det väl något som heter som kan egentligen göra om då -kod och som är det liksom den lägsta lagret av maskinvarunära kod och kan översätta det till en lite mer läsbar högnivåspråk. Och så finns det ett gäng andra sådana verktyg som de kan använda. Men detta är det, det som man kallar för reverse engineering? Precis, det är reverse engineering. Är ScanVM en emulator? Det något Nej, annat? det är väl det som man är väldigt noga med att poängtera från skanvm hållet Att ScanVM är ingen emulator. För en emulator försöker ju återskapa den miljön som ett spel kräver. Till exempel om du har ett spel som kunde köras på en 486a så i en DOS 5.2 miljö så kan man ju använda en emulator som till exempel DOSbox. Och den försöker ju då sätta upp just den här miljön så att du kan köra originalbinären, den som då upphovsmakaren till spelet har suttit och kompilerat ihop och då emuleras ju den miljön så att den kan göra alla de här anropen till operativsystemet för att komma åt filsystem och ljudkort och alltihopa. Så DOSbox emulerar ju hela den miljön. Problemet med emulatorer är ju att de är oerhört resurskrävande vilket gör att du behöver ju ofta en tio gånger mer kraftfull plattform än vad du behöver för att om du ska köra till exempel ScamVM. ScamVM återimplementerar ju spelet och byggs för varje specifik plattform. Så att ja, när jag bygger SCUM-BM så bygger jag ju den för iOS. Så då är det ju den optimerad för iOS. Medan en annan person som bygger, bygger den för Nintendo Wii, då blir ju den helt optimerad för Nintendo Wii. Och skillnaden blir ju, som du kanske märker då, att man kör inte originalbinären Utan du kör ju inte till exempel Monkey Island, precis så som Ron Gilbert skrev den en gång i tiden utan du har ju en återimplementation över hur man har tolkat att den fungerar. <laughs> Och det här är ju också en sån här känslig fråga för vissa för att vissa är väldigt noggranna med att det ska vara en 1 medan andra kanske kan vara okej okay med att man har gjort kanske lite finputsningar vissa buggar som kanske fanns i originalspelet har man kanske plockat bort i ScanBM. Men det sker ett arbete nu också att försöka kategorisera alla förbättringar så att man ska kunna slå på och slå av. <laughs> för det är ju också det som ScamVM möjliggör ju till exempel för olika såna här mer fanbaserade ändringar som att översätta spelet till flera språk än vad det släppte till kanske bara fanns på engelska. Men då finns det någon som har gjort en italiensk översättning och det finns spel där de har tagit in röstskådespelare för att göra helt nya röstinspelningar på andra språk. Spelet Loom från LucasArts som också är ett sånt klassiskt skamspel spel Där har de bytt ut midi musiken till en hel orkester. Jag tror det är, de har spelat in soundtracket. Det är väldigt pampigt. Man kan ju göra väldigt mycket roliga grejer med det här. Men hur mycket behöver man återimplementera? Vi kan ju ta Monkey Island mm. som exempel mm. där. För jag antar att man kan ändå återanvända det vi skrev. skam alltså, har de någon slags level-filer eller sådär? Alltså, för det finns ändå filer som, som är skrivna i det här skriptspråket som man kan återanvända, eller? Precis. Nu är inte jag någon som reverse engineerar spel, utan det här är vad jag har förstått när jag läser på om det och när jag förstår diskussionerna på Discord, för det finns ju då ett gäng olika spelmotorer som du har sagt, som stöds, det är inte bara skam. Men vissa spelmotorer har ju då logiken implementerad i skriptfiler och det är ju mycket enklare då, för då kan du ju anropa de här skriptfilerna alltså som en resursfil mer eller mindre. Men det finns många exempel på spel där logiken i spelmotorn är hårdkodad och där man då får sitta och skriva om den från början. Man får spela igenom, ofta så gör man ju så att man spelar spelet i dosbox och ser okej okay, hur, hur beter sig spelet när jag gör så här och så får man ju implementera det på nytt och så får man ju försöka hålla sig så nära original som möjligt. Vad finns det för exempel som Skam har stöd för som, där man verkligen har fått göra mycket sådant arbete? Vet du jag kan inte säga på rak arm något sådär, som, men jag vet att det finns spel som är där spellogiken är hårkodad och där är man lite utelämnad. Sen är det ju faktiskt så att det är ganska många rättighetsinnehavare eller spelskapare som till exempel spelskaparen bakom spelet The Longest Journey som är ett norskt spel eller det är norskutvecklat. Där har det varit väldigt så tajt samarbete. Han, den upphovsmakaren har delgivit källkoden till sitt spel till vissa mm. utvecklare till Skam, så då skriver de under ett NDA. Då. Mm. Men då får de tillgång till källkoden och kan de sitter inte och kopierar in den här källkoden för den är ju fortfarande proprietär. Mm. Men de kan ha den som referens när de implementerar sin egen spelmotor och kan då göra en så bra 1-1 mappning som möjligt. Det är, är det C-kod som är mycket av den här uh, ScamVM? Det började skriva, implementeras i C men uh, den skrevs om till C++ efter att, jag tror att, efter att Ludvig och Vincent lämnade. De lämnade någonstans vid 2003. Mm. Det startade 2001 och de lämnade vid 2003 när de hade implementerat ett, några versioner av den här skammotorn och fått igång de spelen de ville köra. Sen när fler och fler började engagera sig så fasade de ut sig själva. Jag tror att för Ludvigs del så var det säkert andra saker som var mer intressanta. Men då kom det ju helt nya personer in och eh, då leddes det till en början av en eh, person som heter James Brown och det kan jag tänka mig att det inte är artisten då utan <laughs> han, han var även, även eh, teamlead för ett annat projekt som kallades för eh, Residual VM som var skamms motsvarighet eller Skam VMs motsvarighet fast i 3D-spel. För det var ju så att på 80 och 90-talet så var ju alla de här äventyrsspelen var ju 2D-baserade. Medan i slutet av 90-talet så kom ju 3D-grafiken och alla 3D-spelen med buller och bång. Och det var ju de här 3DFX, voodoo-korten och alltihopa. Det var, oh, det, var, det var häftigt. Så att många av de här bolagen skulle då gå över till den här nya 3D-grafiken. Och jag vet, det finns ju en spelserie som heter Simon the Sorcerer. När de skulle släppa trean, Simon the 3, då kom det krav att Nej, men det här måste, för att det här ska vara gångbart så måste det implementeras i 3D. Så det är väl ett av de sämsta exempel på hur, hur, hur det kan gå. För det är så <laughs> fruktansvärt fult. <laughs> men det var ju så det rörde sig. Det finns många bra äventyrs-peka-klicka-spel i 3D också, men, men den grafiken är inte förlåtande. Nej, de där första... Det har inte åldrats så bra de där första spelen? Liksom. Nej, det, det finns ju ett par spel som är riktigt bra eh, fortfarande. Eh, Grim Fandango mm, är ju ett sånt klassiskt. Ja. Ja. Men det, så Residual VM var då ett projekt som likt Skam VM då skulle återimplementera, reverse engineera de här spelen. Och 2020 tror jag det var, då slog man ihop de här två projekten. Så att de kom under samma kodbas. Så ScamVM stödjer nu då även då 3D-äventyrs peka-klicka-spel. Men har det varit några problem med eh, alltså copyright och sådär? För jag vet att det har ju varit en väldigt trend också de senaste typ tio åren. Att eh, spel publishers och sånt försöker kränga gamla spel igen. Alltså, till exempel Green Fandango kom ju för något år sedan här med en ny release. Liksom. Mm, precis, den kom ju någon remastered version där. Ja. Det var väl den här Double Fine som är Tim Sch Schafer som, eh, ja. som ligger bakom det. Jag vet ju att i början, kanske 2005, kan det nog varit, när Scanbeam fick lite mer, alltså när det blev lite mer omtalat, känt och så, då hörde ju då jurister på Lucas Arts av sig till James Brown med ett brev att de skulle lägga ner utvecklingen. Men då, hade de ju, då trodde de ju att Scanbeam byggde på proprietär källkod från Lucas Arts. Men eh, han James Brown, lyckades väl ändå övertyga dem om att nej, vi kan ändå visa på att vi står för vår egna kodbas. Och det finns inget från er där, vi använder bara de här resursfilerna från eh, originalmediet. Så de, de köpte den förklaringen. Och eh, jag tror att han, James Brown, var väldigt tydlig också med att man, med SCUM-BMs ambition var, var att sprida de här spelen, att öka dess popularitet genom att göra det möjligt att spela dem även på moderna plattformar. Och i dagsläget så är det ju många, till exempel finns det en, en webbsida som heter goodoldgames.com. Det finns också en annan sån spelsida som heter Zoom. De säljer ju gamla spel som då drivs med ScamVM, så de bandlar om det här spelet med ScamVM. Så de använder det för att, kunna just, att du ska kunna spela dem på moderna enheter. Ofta så bullar de det ju då för Mac OS, och Windows och Linux. Det är väl om de, de brukar köra. Men det finns också en annan rolig anekdot där som är lite tvärtom. Att det finns ett... Det kan jag också säga, den här skammotorn den levde ju på Lucas Arts och sen slutade han Ron Gilbert på Lucas Arts i slutet av 90-talet. Och då börjar han på något som heter Homongus Entertainment tror jag, som gjorde lite mer entertainment-spel. Lite mm. barnriktade äventyrsspel. Bland annat så släpptes en spelserie som heter Freddy Fish Freddy Fisk på svenska. Det släpptes ett par spel men bara ett översattes till svenska. Och det gavs ut av Levande Böcker. Men de spelen bygger också på skam Den här skammotorn. Okay. Så att, det, det har SCUM-BM stöd för också. Också några spel som heter Backyard Baseball som är lite online-spel. Stöds utav ScamVM nu också med då stöd för nätverks, alltså att spela över nätverk. Så det är en grupp som har suttit och implementerat det. Men det är väldigt svårt att få tag på de här spelen för de säljs ju inte över varken disk eller på online-shoppar längre. Så att man får ju ofta försöka hitta dem på Ebay eller i Sverige kan vi ju köra Tradera eller Blocket eller någonting. Så att, där får man ju försöka hitta de här gamla spelen. För du behöver den för att spelet ska få tillgång till resursfilerna? Eller? Precis, för man är, ambitionen är ju med, med ScanBM att endast tillåta detektion av, alltså att man ska kunna tillåta originalspelen. Vi vill ju inte att man ska kunna ladda ner en crackad version av ett spel och så lägger du in det i ScanBM och kör. Det är inte riktigt tanken, utan tanken är att du ska ha ditt originalspel, kanske hitta den här banankartongerna i källaren eller att du har köpt det här på Ebay den, vad det nu kan vara. Och, och sen ska du lägga över det och då, då har man ju ett, ett hashbaserat system som räknar ut en hashsumma för alla de här filerna som måste överensstämma. Och den här hashtabellen är ju då inlagd i SCAM-VM-motorn och matchar den, ja då kan du lägga till spelet. Annars så får du, har du en, ett originalspel som inte stöds av ScanVM så kan man alltid skicka in den hashen som den spottar ur sig. Den säger att ja, men jag hittade en, en okänd variant av det här spelet. Och så kan man då mejla in den. Så får ScanVM-teamet liksom, titta på om det är ett eh, okej okay spel eller inte. Men eh, om jag skulle återgå till det här Freddy Fish i alla fall. Så var det att det släpptes ju till Nintendo Wii på deras digitala marknadsplattform. Och då upptäckte man att det kom indikationer från två olika källor att det var scanvm versionen som installerades. Så då började man nysta lite i det och det var några utvecklare som satt och tittade på detta och ja, mycket riktigt så var det ju det. Så man kontaktade då Atari som var då utgivare av det här spelet och de i sin tur hade ju då lejt ut det här arbetet på att porta spelet på ett annat företag som i sin tur hade lejt ut det på ett kanadensiskt företag som då hade bara bundit ihop det med ScamVM och släppt det. Och ScamVM är ju ett open source, jag menar vem som helst får släppa spel med ScamVM, det är inga konstigheter, men det, det är ju ändå en GPL-licens. Så det enda som krävs är ju att du offentliggör den koden som du behöver ändra, för, den koden du ändrar för att få det här spelet att köra, den måste du publicera. Just det, är det, enda, det är det enda som krävs. Men ja, de här Atari-juristerna, de trodde ju att de skulle bli stämda på triljoner av dollar. Liksom. Så att de började ju liksom bygga upp ett försvar. Men till slut så förstod de att Nej, men det var inte så farligt. De vill bara att vi ska publicera vår, våra ändringar, men det kunde man inte då. För då var ju det ett NDA med Nintendo och det här. Så att man kom väl till någon uppgörelse rent ekonomisk som man, ingen får uttala sig om. Men de kunde inte heller då trycka att det här spelet drivs av Skam vm för det var väl en, en sån här grej man kunde tänka sig att ja men kanske att vi kan lägga in. Men det, ja, så att det, det blev en liten ekonomisk kompensation till skam teamet Men då, för där hade egentligen då så hade det varit så att Skam vm kanske hade fått gratis, liksom någon slags stöd för att eh, porta till eh, Wii då? Liksom, Precis, ja. Så att, då hade ju det kunnat vara då om det är ett specifikt spel så finns det ju dels personer som sitter och utvecklar spelmotorn för det specifika spelet men det finns ju också då personer som är experter på Wii-plattformen att implementera stöd för BM på Wii. Man måste ha, du, du säger att man måste ha, liksom, ha originalutgåvan då men hur gör man? på en iOS-enhet. Det finns ju ingen liksom, diskett eller CD-läsare på den. <laughs> Nej, det är väl, nu, jag har ju upptäckt då att när du köper ett spel på till exempel goodoldgames.com så kan du ladda ner Mac-versionen. För det är egentligen bara en Zip-fil som du laddar ner. Det är någon package installer som du kan... Man kan grotta sig ner, det är inte alls helt trivialt för användare men, men man kan i alla fall hämta ut alla de här filerna som behövs. Annars så är det ju så tyvärr att du är ju bunden till att ha en diskett, extern diskett läsare eller en cd idag för att kopiera över filerna. Sen när du väl har kopierad, fått över filerna på filsystemet så är det inga konstigheter för då kan du lägga dem i en mapp i applikationen så att säga, under filer. Det finns ju en sån filer-app och där kan man hitta skam VM och i den så kan du skapa en, en spelmapp som du lägger alla de här filerna i och sen pekar du bara i scanvm appen att titta i den här katalogen och så detekterar den de spelen du har där i. mycket jobb läggs ner på att försöka skriva instruktioner så att vill man veta vilka filer som behövs för det, man kanske inte behöver alla språkvarianter eller sådär av utav ett spel så kan man titta på ScanVM har en väldigt bra wiki-sida där det står för varje spel vilka filer som behövs. Jag noterade också, för jag testade, jag laddade hem till min iPad då, så laddade jag hem SCAM-VM. Och då fick man ju några spel som kom med där, Och bland annat uh, Beny för Steel Sky, som jag tycker är ett fantastiskt spel. Jag minns också att det fanns på vissa Linux-distributioner på 90-talet. Är det helt open source det spelet? Ja, det har blivit public domain. Public blivit, domain. Så att, mm. Revolution Software som äh, ligger bakom. En stor äh, beundrare av Scambian-projektet. projektet och, äh, De har äh, varit väldigt välvilliga till projektet och har givit mycket av sin källkod för dels det, sen finns det äh, Lure of the Tem äh, Tempress. Heter det så som också hänger med det här betan som vi nu har uppe på testflight. Men de ligger också bakom den här Broken sword serien Just det. som är fantastiskt bra. Och det kommer ju släppas en det, 20 eller 25 års anniversary-version av de här Broken Sword 1 och 2 som är finputsade med AI-teknik och allting. Men de, de bygger inte på Scam vad jag vet utan då, <laughs> utan då är ju det helt nytt om jag förstår rätt. Men mycket utav, många utav de här gamla spelen har ju blivit Public Domain eller Open Source. Man kan, det finns många spel som man kan köra som är gratis idag. Men det är ändå så här att om man kör, vi kan ta Monkey Island som exempel igen då, oavsett vilken plattform jag kör den på genom ScanVM så är det ändå, den återanvänder samma kod liksom. Ja, så kan det vara. Det är också en, en, en skillnad mellan ScamVM och emulatorer. För att eh, ett spel som Monkey Island släpptes ju till olika plattformar. Det fanns ju en Amiga-version, en PC-version och etc. Och ska du köra Amiga-versionen av Monkey Island så behöver du ju en Amiga-emulator. Men ScamVM klarar av båda eller alla versioner, alla portar av Monkey Island till exempel. Så har du PC-versionen eh, så lä lägger du in den i ScamVM. Och har du Amiga-versionen så detekteras den som Amiga-versionen. Så då kan man ju se skillnad att det kanske är lite större färgdjup i PC-versionen. 256 färger kanske och lite sådär. Det kan också vara lite skillnad i ljud och så. Och i vissa fall, i vissa spel så kan det vara så att Mac-versionen har en helt annan spelmotor än vad PC-versionen av samma spel har. Det är, det är också väldigt såhär spännande. Jag vet att eh, ScamVM har ju även stöd för, för vissa titlar som släpptes på Playstation 1. Så att eh, tittar man på, jag tror det, jag kommer inte ihåg om det är Discworld eller om det är det första Broken sword spelet som då släpptes på Playstation 1. Men som är ganska, som de har mer eller mindre skrivit om för att passa då den plattformen. Men så det bygger på en helt annan spelmotor. Så ibland så är det så att har man tur så en spelmotor kan ju klara flera spel. Och eh, har man lite otur så har en spelmotor stöd för bara ett spel. Men det låter som ett jädra stort projekt. Alltså. Ja, det är ett gigantiskt projekt. Det är ju sex och källkodsfiler som ska byggas som kompileras då för varje plattform beroende på om du nu slänger med att du vill stödja alla de här spelmotorer. Eh, och det finns ju hundratalet spelmotorer som stöds idag och ett lika stort antal som är 90 procent klara men som inte är officiellt stödda av ScamVM-communityn. Så att det finns ju helt galna människor där ute som implementerar spelmotorer, som återimplementerar dem precis som när man käkar frukost. Det, det är ett, helt otroligt. Sen är det ju en passion för många märker man ju. Och mm. sen, de kanske gör det 90 klart och sen så när det kommer till det här att göra hela här menysystemet med spara och, och ladda och sånt där. Då blir, brukar det bli lite tråkigt så där. Liksom. Då går de vidare på nästa. Så, där. så att Det finns många sådana spelmotorer som är nästan klara som man försöker nu få lite driv på. Att, ja, men vi, kan vi inte göra färdigt de här då, så att vi, vi kan spela de här? Lägga till ett officiellt stöd. Det här är fascinerande alltså. Men, men tar det mycket plats? Alltså jag bara tänker klienten. Är... Klienten som sådan med alla eh, spelmotorer som stöds eh, officiellt tar väl ungefär 85 meg och det är inklusive alla tredjepartsbibliotek som man då, för det är också en sån här grej man får göra som om man nu som jag sitter med en specifik port. Så för, för att kunna stödja till exempel anslutningar över HTTP och HTTPS för att du kanske vill ansluta till webbtjänster eller cloud tjänster eller något liknande så använder vi ju Curl och då får du ju kompilera Curl-libbet för alla de här olika arm processorerna som Apple har använt genom tidigare och det finns ju ett gäng olika sådana kodex som du ska ha stöd för för olika spel har kanske olika videokodex. så det är oerhört många bibliotek som ska tredjepartsbibliotek som ska kompileras men det har vi förberett så att man kan ladda ner det redan förkompilerade sådana tredjepartsbibliotek. Och de stöder även att du ska kunna testa av i de här simulatorerna på din Mac-dator. Så du kan ju köra en iPad eller en iOS-enhet i en simulatormiljö för att testa ditt spel eller vad det nu kan vara. En, en tidig grej som jag gjorde i, i iOS-klienten var ju att jag la till stöd för en Apple TV-klient också. Mm -hmm. Så det går, det går att, att kompilera och köra och installera på sin Apple TV också. Så tanken är att det ska släppas en, en ordentlig port till det också. Det som skiljer Apple TV är ju där att det finns inte en sån dokumentmapp som alla applikationer på iOS har. Utan man får lägga alla sina sådana spelfiler i en Cache-mapp. Som, som operativsystemet, som TVOS, kan besluta sig för att rensa lite sådär, <laughs> helt plötsligt. <laughs> okay. så, till exempel om du har strömmat mycket 4K-media och sånt där, då kanske en tycker att oh, nu har jag ont om utrymme, nu behöver jag rensa lite cashdata här. Så det kan det ju bli så att ditt spel där försvinner. Ah. Så det är en sån sak man får titta på hur man ska göra. För det är enda möjligheten, de har inte liksom ett API för att kunna lägga det? Ja, de har ett API att, att, som vi tittar på nu. Eh, ScamVM har ju också eh, ett samarbete med Google och kör det här Google Summer of Code. Mm -hmm. eh, vilket är ett, ja, typ om jag förstår det som ett sommarjobb. Alltså man kan, som, om du är student eller någonting så, så kan du eh, hoppa på ett projekt, ett Google Summer of Code-projekt. Och så får du eh, lite pengar för när du har avslutat dina uppdrag då, för den du gör det för. Och då har ScanVM ett eh, samarbete med Google. Så varje år så går man igenom på Discord, Team-kanalen, vad är det vi ser som är intressant att någon sätter sig och tittar på. Så i år har det varit att en student har implementerat stöd för att kunna ladda ner såna downloadable resources över Google Play Store. Till exempel då att du ska kunna, vi vill inte skicka med alla demospel eller såna från början utan att du ska i din ScanVM-applikation så ska du kunna få upp alla demos som finns på Scam hemsida och så skulle du bara kunna trycka på ja, hämta det här demot mm. så kan man testa man det här var ett roligt spel så kan man köpa det sen och så. Så att det finns ju en sån variant även för iOS att du kan ladda ner sådana resursfiler online då och ja. lite on the fly om man säger när du behöver dem så att säga. Så att det, det kikar vi väl lite på, men om det löser problemet, det är väl för tidigt att säga. Men det är ett problem som vi får ta tag i. Men då spelar du med fjärrkontrollerna? Då spelar du med fjärrkontrollen, ja precis. För det har ju inte stöd för möss. <laughs> Utan, men för Bluetooth-tempo har den stöd. för. Men, men jag fick lägga till, den har ju lite sån här touchpad längst framme på fjärrkontrollen. Uh -huh. Så den får ju fungera som en touchpad också, trycker du på den så får det vara som en vänsterklick. Och, ja, man får ju vara lite uppfinningsrik. Ah, ja, ja, visst, visst, visst. Men de har också stöd för eh, Game Controllers. Så det kan jag ju rekommendera att man skaffar sig en. Och också, de har också stöd för Xbox och eh, Playstation-kontroller. Ah, Men om det är ett pekar så styr du liksom det här styrkorset? Då precis. Är... Då styr, precis. Så med vänster -tum joystick så styr du muspekaren. Just och så det. har du olika, A även då vänsterklick eller så då. Just det. Ja, hur var högerklick på Ipaden förresten, eller på Iphone? På en Iphone så är det två, två fingrar. Ja. Så att vi jobbar en del med det där, för det är inte helt intuitivt det där. Och vissa spel, till exempel Monk Island 3, där får du ju upp det här menysystemet om vad du kan göra genom att hålla nere vänster musknapp. Ja, så då får man ju också ta reda på, har var det här en touchbaserade event som skulle röra musen eller hur länge har du hållit nere knappen nu egentligen och så får man liksom se ja men nu ska vi trigga det här eventet och så så att det är mycket alla spel har ju lite egna <här> <här> sätt att, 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 att styras på så man får så det, det är ju det är så jag har ju inte haft tid att spela igenom alla tusen spel <här> som ScamVM har stöd för <här> för att se om det funkar i sånt här touchbaserat så det får man jättegärna komma med input på mycket, mycket fascinerande alltså. Ja, men då tänker jag att vi går in på segmentet spel under lupp. Och då är min första fråga, vilket spel har du valt? Jag har valt Myst. Myst, okej. Okay. Mm. Och varför? Ja, Det var så här. Jag och min kusin Carl-Johan, han är basist i Mando Diao förut. Vi, vi satt och nördade in oss på Flight Simulator och kunde köra realtidsflygningar mellan Stockholm och New York. Och Vi satt instängda i hans pappas kontor och det luktade ju apa där inne efter så många timmar. Men han hade En gång när jag var och hälsade på honom så hade han fått låna ett spel av en kompis som heter Myst. Och det var på den här tiden, alltså CD-ROM var väl ganska eh, nytt och att man, satt, att man hade installerat något ljudkort var ju också ganska nytt. Och Myst, vi, liksom, vi hade ingen aning om vad det var, men vi kunde i alla fall klocka upp hans 486 till eh, 133 MHz genom att trycka på en turboknapp. <laughs> <laughs> och eh, när vi väl hade installerat detta och körde igång så blev vi ju helt fascinerade över hur Alltså det var, det var liksom en helt ny nivå av spel som det här CD-mediumet kunde ge. Att det var filmklipp och att man, man kunde röra sig i en, då tyckte vi att det var en, en ofantligt stor miljö. Att gå runt på den här ön och lösa alla de här problemen. Så vi satt ju uppe till ja, morgonkvisten liksom. Och, och jag tror vi spelade väl igenom spelet på ett par nätter. Så där. Men det var de timmarna tillsammans där. det var... Inte, men när man kör fast så gråter man inte tillsammans och man bygger band och man, man pratar om tjejer som man aldrig träffade bara för att man satt och spelade spel hela tiden. <laughs> <laughs> men det, jag, jag har faktiskt inte spelat något av, av, av spelen mm. men jag har kört... Eh, jag älskar spel som, som The Witness till exempel. Alltså när det, är, det är mycket pussel. Och ja. det, är mycket, det är inte så här att det är samma pussel, utan det är nya... Kanske lite som Escape. Broom på något sätt. Liksom. Ja, det kommer alltså. ju ett, ett svenskt spel som heter Safe Cracker. Kommer du ihåg detta? Ja, det har jag inte heller, heller kört, men det var, de gjorde det uppe i Umeå eller nåt ja, sånt. Ja, men precis. Det tyckte jag också var väldigt, väldigt roligt. Och det finns ju ett par iOS-spel som heter The Room som är Just också det. liknande. Som är också lite pusselbaserade. Men ju Safe Cracker stöds också under VM. Väldigt, väldigt roligt. Men Myst får man tänka på, det var ju så oerhört banbrytande och det är väl egentligen det mest sålda äventyrspelet till dags datum. Tror jag. jag har sålt över 10 miljoner exemplar tror jag. Men Handlade det ju om att det var också liksom det första cd spelet som var? Ja precis. Det, ja, precis. Jag tror att det kom väldigt rätt där och eh, nästa sånt äventyrsspel som kanske då använde CD-mediet och pushade ännu längre var ju Seventh Guest. Som också var ett pusselbaserat spel, man gick runt i ett gammalt spökhus och så skulle man lösa olika schackproblem eller man skulle flytta böcker i en bokhylla i en viss ordning och sådär. Så, där. så det, var, det är också ett av de mest sålda äventyrsspelen. Men det är inte alls lika bra va? Det är helt okej okay, skulle jag vilja säga. Jag kan <laughs> säga att Seven's Guesters är nog bäst i den spelserien för de släppte ju en uppföljare som heter The Eleventh Hour som inte är alls lika bra. Ja. Men mycket av Scam VM handlar ju just om äventyrsspelshistoria också. Och jag tror att det är liksom, för min, min egen del så är ju Scam VM ett sätt att ta tillvara på något slags kulturarv. Mm. Precis som att man vill bevara The Beatles, Så att liksom nya generationer ska kunna Förstå ja, men ursprunget till kanske dagens musik och uppleva The Beatles så som kanske våra föräldrar gjorde. Så vill ju jag gärna att nya generationer ska uppleva de här pusselspelen som vi växte upp med. Det kanske inte är världens bästa grafik men det finns väldigt mycket hjärta i dem på något sätt. Och det är liksom en kultur att bevara känner jag. Ja men verkligen. Har, har du försökt pragga på något av spelen för tidigare? Ja, Sam Max är ju en, en höjdare för min son Wilhelm i alla fall. Den, han, men det är ju mycket slapstick-humor och, och sådär liksom. ja. Så att det, det är nog mycket av humor som kommer igen där. Men just den här kulturbevarande insatsen. Det finns ju en, ett, ett mm. bolag i, i Karlstad som heter, heter de Embraer, Embracer. Eh, ja, ja. Mm. Ja, de, de har ju en jättestor spelstudio. Men de har ju också världens största Ar spelarkiv. De bygger ju upp, de ska ju ha en kopia av varje sålt exemplar, eller alltså en kopia av varje spel som har sålts om jag förstår hela rätt. Just det, ja, men jag tror Martin Lindell inblandade det som har varit gäst i den här podden Ja, ja det är ju oerhört fascinerande. Jag hade jättegärna velat åka dit och, och kika igenom. Och där hörde jag ju också det att det är ju lite problematiskt för man ska ju hitta de, eh, hårdvara så det går att köra alla de här spelen för de ska ju vara spelbara. Så att det, jag menar, det är inte bara en kartong med ett par disketter i som ska stå i en hylla utan det är ju någonting som ska kunna upplevas. Och där ser jag ju mycket Scam VM att du får möjlighet att köra de här gamla spelen på ny hårdvara så att det ska kunna gå att uppleva det igen. Och nu sen 2017 så finns det ett jätteambitiöst projekt inom Scam att ta sig an alla de här macro media director spel oh, Okej, okay. wow. Yeah. <laughs> det här snackar vi hundratusentals, om inte kanske miljontals. Man kan inte säga att alla är spel, men, men det är ju multimedia-upplevelser. Ja, Av varierad kvalitet. <laughs> Av mycket varierad kvalitet, absolut. <laughs> men, men vissa är bra. Men där är man ju nu att man stödjer Director version 4, så nu håller man på att implementera version 5 och 6. Och jag kan väl tänka mig så många av de här Mullemek-spelen och sånt där som kanske många som Just är ja. 30 idag kanske är uppvuxna med eller så. Ja, Pettson och, fin ja, och Findus och de här, det är ju fantastiska spel många av dem. Men jag tror att de är väl så här Director version 5 och 6. Så att Backpacker är ju också ett sånt. Eh, spel som är gjort i Macromedia Director. Director. Ah, gud vad häftigt. Vilket jag har Men där är ju väldigt mycket så. För att i de, de senare Director-släppen så fanns det ju en Extras-mapp som är då är det liksom vad man kan kalla extensions som då utvecklaren av spelet har lagt till. Att de har fått, ja, Det kanske inte fanns grundfunktionalitet som de behövde i Macromedia Director men då kunde de implementera det själva och lägga i en extras-mapp. Så att varje spel får man ju då gå igenom och se, ja, men stöds det här eller mm. är det någonting extra vi måste lägga till i den här extras och så får man bara titel för titel lägga in stöd i scum så det är, ett, det är ett jätteprojekt alltså. Ja, oh, just det. Ja, oh, shit alltså. Ja, men spännande att följa då. Jag, jag kommer tänka på en grej bara, apropå när du sa Sam Max innan där. Mm. Att, uh, vi, hade det, vi hade någon sån här Lucas Arts-samling, det var lite The Fate of Atlantis och ja. lite olika sådär. Men Sam Max. cd kunde man köra i CD-spelaren också, och då var det soundtracket. Mm. Jag vet inte hur de löste det där rent tekniskt. Men... Ja, men de har väl olika partitioner på. Det är samma sak med de här macromedia Media spelen. Att de finns. Ofta kan du köra dem i en PC och du kan köra dem i en Mac. Men då har de ju gjort två stycken olika partitioner. Så att du kör du på en Windows PC så, så är det Windows partitionen läser in. Ja, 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 ja. Men sen vill de ju inte visa de filerna för en Mac-användare. Så då är det en annan partition som en Mac kan använda om jag förstår det hela rätt. Men det är ju samma, alltså du kan ju ha ett data, jag vet att du kunde ju partitionera upp en CD så du kunde ha både ljudspår och datasegment. Det fanns väl sådana här interaktiva CD-släpp av vissa artister också där du kunde köpa en skiva och så kunde du spela ljudspår men så kunde du också titta på en film från när de spelade in. Ja, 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 ja. Så det är väl lite samma. så Det finns en datapartition på den just här serien. Just, just. Och så måste det ha varit här också. Och det, det är ju också väldigt kul med, med de här Sam Max och Day of the Tentacle och de här. Att de släpptes ju från början med bara på diskett. Så det, det här talky version var ju någonting som lades till senare. Ja, ah, okej. Okay. Och med då en senare skam version då. Så att, och det här är ju liksom hett på Ebay sådär att man skulle ha en eh, Day of the Tentacle diskettversion fullt, alltså komplett. I Big Box så är det ju ett par tusen man får ge för det. Så det är ju blivit sådana samlar-rariteter. Eh, ja, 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 ja. Day of the Tentacle är nog min absoluta favorit. Ja, det är, är de fantastiskt. Väldigt, väldigt bra spel. Eh, sen vill jag också säga en annan sån, lite Underdog till skamtitlar är ju The Dig. Har du spelat det? Just det. Jag har sett introt men mm. inte fortsatt av någon oklar anledning. Jag vet inte. Nä. Jag vi hade det också. Ja, för det, The Dig och eh, Full Throttle mm. var ju lite mer. Eh, De började använda någonting som kallades för iMuse. Vilket var också, ja iMuse kom väl egentligen mycket tidigare. Men det här med att eh, man dynamiskt ändrade musiken. Mm -hmm. i, till hur spelet utvecklade sig så att du skulle liksom inte, när du gick in i ett rum så skulle det inte vara så att eh, helt plötsligt så skulle musiken byta abrupt till det här spåret som ska spelas i det här rummet utan, utan den skulle liksom mer dynamiskt bli liksom lite mer eh, anpassad för var du var någonstans. Så de blev ju väldigt mycket mer filmiska om man ska säga så. Och The Dig bygger ju på en, eh, en novell från början utav Alan Foster tror jag han heter. Och Steven Spielberg ville göra en film på det här, förstod jag det. Men det var inget filmbolag som nappade på den Så att, eh, jag har nog den hemma, jag har inte läst ut den än. Men eh, <laughs> Steven Spielberg tyckte att det här är en bra idé för, en, för ett spel. Och då tog han väl kontakt med George Lucas då som startade LucasArts. Arts och sa att det här är bra grejer. Och sen så vet jag att Steven Spielberg är väl en som executive producer för eh, The Dig. Och det är väldigt filmatiskt och mäktigt. Oerhört bra musik. Mm. Ja, då får, får jag kolla in. Och då kan man ju köra då, genom skam Det kan du köra genom skam ja. Precis. Ja, toppen. Hur ser framtiden ut för Skam-VM och, och för vad du ska jobba med? Med Scambium. Ja, vår, min ambition är ju nu att eh, sjösätta den här iOS-klienten på App Store. Så att det ska kunna, den, ska, den är ju gratis eh, i och med att det är open source och det ska inte kosta någonting. Så att, eh, mycket där är ju att man, det är ens passion, att man får lägga tiden och passionen. Och, men man får ganska mycket fint gensvar av användarna. Och vår ambition är ju att, att ha en större release varje år. Det sker så oerhört mycket. Det läggs till nya spel och spelmotorer månad, alltså varje månad skulle jag vilja säga. Men ambitionen är ju att det ska vara egentligen det självklara verktyget för att spela gamla spel. Och jag tror att man försöker hitta mycket samarbeten med att hitta säljkanaler. Att affiliera sig med olika säljkanaler. Att du ska kunna köpa de här spelen. Som Discworld till exempel. Mm är ju oerhört svårt att få tag på idag. För det säljs inte digitalt någonstans utan du får ju hitta någon eh, kopia någonstans på, på Ebay. Men det hade ju varit fantastiskt om det var möjligt att bara gå in på en eh, spelsida där du kunde köpa de här spelen för då kom det ju upphovs eller då i alla fall de som äger upphovsrätten. Får ju de lite pengar för det och eh, vi är väl väldigt noga med att trycka på att det finns ingenting som heter abandonware. Ja, det, det. Att det, det, det finns alltid någon som äger rättigheterna så att det där försöker vi att, det finns väldigt många som kommer in på den här Discord-kanalen och frågar varför funkar inte mitt spel? Och så, jag laddar ner det härifrån och så. Då får man vara väldigt tydlig med att vi har en, en, en strikt policy mot just kopie, eller, piratkopiering och så. Just det. Apple, de kan ju liksom ibland, de har ju massa knasiga guidelines och sånt för när man ska släppa. Mm. Appar. och en grej är ju det här med att man inte får ha liksom köra kod hur som helst. Mm. Äh, åker ni på någon sån? Äh... Ja, har, det är ju det som är den stora det stora frågetecknet här, men i och med att vi inte är en emulator som sådant, alltså vi försöker inte köra någon binär som egentligen ska köras i en 486 processor miljö, utan vi har ju en, en binär som är kompilerad för IOS. Och sen läser man ju in resursfiler, grafik, eh, ljud, precis som VLC gör. Jag menar, det, det, det blir ju lite mer att man blir en, en spelare, kan man väl säga det som. Och det är också svårt då, hur ska man förhindra att någon faktiskt kan köra ett piratkopierat spel? Ja, det kan ju inte vi, vi är inga poliser så sätt. Nej. Men å andra sidan så finns det ju många som tittar på piratkopierade filmer genom VLC som finns som en app på App Store till exempel. Det kan man ju aldrig riktigt ta höjd för så sett. Men det, ni, ni vet inte vad de tycker på insidan på Apple? Liksom, av Nej, men bara, bara att det har kommit till Testflight så har det faktiskt gått igenom en granskning av Apple och eh, den tog bara 24 timmar så att eh, det är ju ändå ett gott steg på vägen. Så mm. vi håller ju alla tummar att det ska gå vägen och förhoppningsvis så är det väl så att det är ett så pass känt projekt idag. Mm som gör att, att det inte blir någon större diskussion. Men som sagt, man vet ju aldrig. Det, det som är största farhågan nu är ju att eh, Apple har ju, har ju slutat stödja OpenGL. De har kvar det så att du kan köra OpenGL-baserade spel och så. Så de har, ju, har det kvar för någon slags bakåtkompabilitet. Men de säger ju att de, när som helst så kan det liksom försvinna från iOS, det här biblioteket. Och alla spelen är ju OpenGL baserade i scam Man har återimplementerat grafiken med hjälp av OpenGL. Mycket för att det är så brett stöd på olika plattformar för OpenGL. Så där, där finns ju en sån liten risk. Men då kan man köra, då finns, det, då, då finns det ju självklart översättare. MoltenGL tror jag det finns något som heter. Som, där du ska kunna köra din gamla OpenGL-kod men i en metal-kontext som Apple. Då. Just det, men det blir ytterligare ett projekt att Få den portningen att fungera. Precis, liksom. precis. Så att det, är väl, det är väl lite sådär, man försöker väl vara lite i kapp med hur Apple, vilka strategiska beslut de tar. Men och hur kan man följa det här projektet och kanske den här AES-versionen när den dyker upp? Och sådär? Mm. Ja, men det bästa är väl att gå in på scanvm.org så det, där finns alla länkar till om man vill äh, hoppa på det här testflight betan Det kommer att äh, komma uppdateringar till det. Och där kan du också se vilka spel som äh, ScamVM stödjer. Och det finns äh, forum och det finns äh, äh, sådana här bug-tickets som man kan lägga om man hittar ett, ett fel så kan man, kan man rapportera det. Och det är vi jättetacksamma för. Och det finns en dis Discord-kanal som man kan äh, gå in på. Är man intresserad och vill bidra så finns alltså det finns ju, man kan göra så mycket i det här för det finns ju byggbottar som kör dockor i containrar som bygger alla de här grejerna och det finns så mycket som man kan engagera sig i. Och man kan jobba med översättningar och allt sånt. Så att, känner man att man brinner för det här så, så blir man lätt fast som jag blev. Toppen! Men fortsätt framåt och stort tack för att du var här Lars. Det var superkul att snacka med dig. Tack!